Titta, det går fort att sätta upp på en gång. Men det här säger jag, det står stillare du. Det är inte någon som jobbar där. Kanske var det som var bråk i honom då. Som då hade tagit så mycket pengar. Titta fort. Ja. Du vet det Lego system där det element, element, element. Vad du vet. Ja, men det problem är stora med att fixa in. All. Du vet elektrika. Alla. Det är jättejobbigt. Fy fan. Fönsterna ja. Men det här har de kommit på en bra sätt att bygga. För det går mycket fortare. Och det är ett fälle, det håller lika väl. Det håller lika fint som bra. Det kinesiska system. Men om det fungerar. Förstår du? Måste fungera. Jag tittar på en vad heter det, program på Discovery Channel, det är fantastiskt, du vet. En kille i Nigeria, förstår du? Han bor i en små by. Så alla by utan elektrika, bara en vad heter det, plats med vatten. Allihopa så blir bara morg, en hem, du vet. Ingenting. De han hittar en bok. På fläkt electric system. Du vet fläkt electric system. Så blåsa. Han ska gå till gamla skrap. Så är gamla cyklarna, gamla all. Han hittar en dynamo. En gamla cykel. Gamla plastik röra. Så han snittar. Han fixar elden så han fixar vinks. Förstår du? I allihopa in bi skrata på honom, så var han idiot, det går inte, absolut det går inte. Du vet, han fixar första in hans bi i Nigeria, så vet det jättefattiga människor, du vet i Nigeria, Laos eller andra. Ne? Så hans barn har möjligheter, vad heter det, alla hans barn går till skuld, du vet, normal. Och han har ljus i hem. Han hittar gamla lampor så blir bra. Han hittar all på sup, total. Du vet allihopa på en gång till det här, vet du, han är inte idiot. Han har ljus in hem. Gratis. Hela tid, varje dag, varje natt, hans barn lärar bok. Titta, inga problem. Han laddar mobil. Så från början han måste åka, om han skulle ladda mobil, telefon, då han åker 50 km till små stan. Så han elektrika så allihopa laddar, stannar på, väntar på kö. Du förstår det? Peppa, halv år allihopa har elektrik. Det är sant. En man från Amerika, turist från Amerika, ingenjör från en firma, elektrik firma, du vet, så han har semester. Han åker till Nigeria på lite safari. Så han berättar, vi åker en jeep. Jag tror inte jag... Vi åker till vad heter det? I Halle, för att vi har ingenting. Okay. Han säger, jag har lite hög. 50-100 kanske stycken fläkt. Jag tänkte kanske det är alla fläkt, du vet. Så på fåglarna kanske, på alla andra. Men jag säger till vad heter chaufför, du ska åka till det by. Vi åker över... Då vi... fixa elektrisk system på flera miljon dollar kanske mer, att folk helt fixa elektrisk system så har ljus på minimum social ljus, så klara från himlen, från gamla cykel, dynamo cykel, du vet det elektrisk. Han har hög, du vet, han frågar vad händer här, allihopa har ljus
En gringo visa, andra gringo visa in check in här. En gringo, en man han berätta varför. Han berätta på de kille så han, vad heter det, fixa dem här. Du vet vad han gör, den ingenjör? Det är en kille, 20 år, kanske 22 barn, du vet, i Afrika. Ne? Han bjuder honom till Amerika. Han betalar hans skull i universitet. Förstår du? Han fixar, han edukar honom och han säger han har inte pengar. Han pratar engelska perfekt. Förstår du? I efterskol, det är den gamla historien, det är inte nu. I efterskol, han blir ingenjör, elektrik ingenjör, så han fixar alla det system. I han kommer tillbaka till Afrika, han inte stannar i Amerika, han skiter i att stanna i Amerika. Han bara fixar, titta vad han gör, titta. Det var då. Nej, jag tänkte kanske han dubbla. Nej, på vänster. Nej, kan inte dubbla. Lyssna mig, han bara, om han slutar universitet, då hans den promotor, den man, den ingenjör, amerikanska ingenjör, han fixar stora in aula. Alla student från universitet sit in aula stora, i han de gringo taka på allihopa. Han kommer till box till hans, vad heter det, by. Okej, han har hjälp från den firma ingenjör, men han elektricitera alla by. Allihopa har TV, radio, bonhorius, förstår du, lära, skol, allt. På en, förstår du, han har chock, du vet. De man han fixar alla de fläck, han har inte nycklar. Han har ingenting, han har bara drut. Du vet vad är det? Nej, drut, du vet. Ja. Skruva. Nej, inte skruva. Nej. Ja. Och titta. Jättebra kille. Tack så mycket, jag har